Okej, det är strax efter klockan 23, den 28 februari 1986. Paret Palme kommer ut från Grand på Sveavägen. Och det troligaste är att de ska gå bort dit då, till Rådmansgatans tunnelbana. Men det har varit en lång dag på kontoret och paret Palme bestämmer sig för att gå hem hela vägen till Gamla stan. Men de går inte upp för Tegnérgatan till Drottninggatan som man kunde tro. Utan de går den här vägen. Tillsammans då med Mårten Palme, sonen och flickvännen. Och här någonstans så väljer Palme, och eller han vill titta i programmet, i filmtidningen på någonting. Så ställer han sig där fönstret och då släcks ljuset in i butiken. Och Mårten lägger märke till någon som står och smyger. Som också står och tittar in i ett mörkt skyltfönster. Sen fortsätter de att gå hit, men här framme vid Kammakargatan så ska Mårten och flickvännen gå iväg upp här. Så de stannar här och pratar ett tag. Och sen försvinner Mårten upp för Kammakargatan. Nu ska jag försöka inte bli överkörd här. Och nu passerar vi då Adolf Fredriks kyrkogård. Och här då möter de det kontroversiella vittnet Alf L. Som vi ska diskutera speciellt då i podcasten. För han är väldigt underlig. Och kanske inte kan räknas till de riktiga vittnena. Så vi går nu på Sveavägens västra sida. I riktning mot Gamla stan. Och här framme ligger fortfarande korvkiosken. Där korvkioskägaren observerar att paret Palme är ute och går. Och han lägger märke till två män som går framför paret Palme. Och en man som går bakom. Och signalementet mannen som går bakom är relativt likt det signalement som mördaren verkar ha. Och här framme i korvkiosken. Jag måste nog göra det här också i dagsljus så att ni får se hur det ser ut. Alf L då, han har hört skumma grejer som smyger på kyrkogården här, men som sagt, Alf L ska vi inte lyssna på för mycket. Här då bestämmer sig Lisbeth för att hon vill gå över. Och jag har faktiskt inte fattat om det är det här övergångsstället eller det där. Men det är här i hörnet Adolf Fredrik kyrkogata och Sveavägen som paret Palme bestämmer sig att gå över. Och det konstiga är då att man har inte observerat någon förföljare här. Och när de går här på Sveavägens östra sida. Ska vi se om vi vågar ta oss över här. Ah! När de går på Sveavägens östra sida så möter de en kille som går med luva och hörlurar. Men observerat i paret Palme då. Han noterar bara en person som följer efter. Och den personen är då Anders B. Som vi ska prata en massa om i podcasten också. För Anders har varit på firmafest. Och lallat bort sina kompisar. Och hamnar precis bakom paret Palme då. Och blir misstagen bland annat av den här killen. Som jag inte kommer ihåg vad han heter just nu. Som kommer gående från andra hållet. Han tror att det var mördaren då. För Anders B kommer gömma sig i porten här framme. När det väl händer. Ja, här går då paret Palme förmodligen inte alls lika fort som jag är nu. För det tar en väldigt lång tid för att komma fram. De tittar i några skyltfönster. Det här är ju då Skandiahuset också. Där den mystiske Skandiamannen agerar. Som vi också ska prata om på podcasten. Och på baksidan av det här huset går alltså en dörr. Har stått öppen och blir låst en minut efter mordet. Men vi är nu på väg fram mot hörnet Olof Palmes gata. Sveavägen, före detta Tunnelgatan då. Och den här butiken som ligger längst till vänster här. Är då det som en gång var Dekorima. Och här framme i inskjutningen. Där står mördaren och väntar enligt ett annat vittne. Som ser honom innan det händer. Här framme är då mordplatsen. Och här är då hörnet där han stod. Ska vi ta mordplatsen från rätt håll? Så. Här stod han, gick fram, sköt. Ja, men det är det absolut. Kulan hittas bakom den här pelaren då.
Hur troligt är det på en skala? Eller var det en pelare som inte finns längre? Ja, tack för att ni kollar. Tunnelgatan.